Såg du att de bara kör rakt ut alltså? Och tutar tillbaka. Ja. Men gud. Jävlar. Jag tycker bara att det är... Nej, men jag tycker inte det är roligt. Ja. Jag vet inte varför det är så jävla roligt. Men... Shit, såg du han bara... Ja, var det bara... Det där för fan. Jag är på videos. Kolla på filmen alltså. Skiten då, det är för lite. Jag gillar snö. Va? Vart? Ja, vi tar det på tillbaka vägen. Vad gör jag? Oj, kolla bilen som är bakom mig. Det ser ut som våran bil står still när vi kollar på den. Han du jag skriver bara ner bil för dig är det så enkelt. En sån där stor, den kostar nog säkert 10 eller något. Ja. Man tycker att jag ligger i vänsterfilen. Var ska du liksom? Ska du till vänster? Nej, just det. Det var därför han tutade. Han bara, fan ligger i vänster för det var ju helt tomt här liksom. Det är 70 han får köra förbi mig typ. Så höger, det är inga problem liksom. Det är ingen motorväg. Det är lite mesigt. Nu kommer bara starta bråk. Men vad var det på? På Strömgatan, Väster Samuelsgatan, har vi massa roliga aktiviteter. Kolla in programmet på stockholm.se. Du vet. Still a real nigga down from a grind. Niggas be days we get lasted. When you last. Nej, vad fan. Man ska ju liksom inte
fråga om man inte är intresserad av så. Jo, men jag skulle nog inte förstå så. Alltså, vad gör du i detalj? Ja, men jag skriver siffror på. Men det kan man inte. Vad händer här? Hallå? Vad gör han för någonting? Så. Kan du köra fram lite? Ja, eller hur? Vad fan, han blind eller hon var det? The pee on the rogue box, the step up box, and I go, hey, cut the shit, we're inside. Never had a problem. When I worked at like those rat terriers, they have dogs for that shit. Oh yeah, little rat terrier, you get a few of those little motherfuckers. those little motherfuckers, right? Those little things never shut up. Yep. They're go. My friend Vicky Lewis from News Radio, when actually News Radio, she had a Jack Russell. Yeah, they go. Great dog. Great dog. It's a big dog in a little dog's body, like a huge attitude. I'm gonna. I'll get your idea. Do you need a charger? Yeah, I do need a charger. And you know what's so funny about today? First of all, guys, I was kind of late today. Let's just go. Let's show the behind the scenes stuff. Yeah, and know what I did? I did the old Ray Longo when he's late for training. Because his house to the gym, even his old gym in Mineola, you could take Jericho Turnpike all the way down. So no matter when you wait for it, I don't have sex with this person, so it's worth it. I'm lucky. I'm very compatible. There's people out there that might be compatible one way. And you're very compatible. Me, Jamie, give me up. Started in Dansk, then it went to the Bellator incident scaling the fence, and then obviously the bus incident. Indochino.com. When you enter the code MMA at checkout, MMA, that's 50% off the regular price for a made-to-measure premium suit. Plus, shipping is free. FREE, that's Indochino.com, promo code. And we did, we had that synergy, and it felt like a natural. Ja, men för helvete alltså. Alltså. Vad håller de på med alltså?